numerku per enkelleisterer. Berarti tepuk A, igen. Då har vi A upphöjt till 2 multiplicerar med A upphöjt till 4. Och därmed 2A upphöjt till 3 i parentes upphöjt till 2. Ja. Den här 2. Då har vi en log som säger så här. A upphöjt till x multiplicerar med A upphöjt till y. Då adderar man exponenterna. Så vi gör det också. A upphöjt till 2 adderar med 4. Adderar med. Och det finns också log som säger så här. A upphöjt till x upphöjt till y. Så har vi A upphöjt till x y. Så har vi 4, 2 upphöjt till 2. Och sen multiplicerar med A upphöjt till 3 multiplicerar med 2. Så har vi A upphöjt till 6. Och därmed 4 multiplicerar med A upphöjt till 6. Då blir det inte 7 väl. 5 multiplicerar med A upphöjt till 6. Ska vi titta på B. Det är parentes. Exceptra med kit. Roten ur 3. Och sen x adderar med roten ur 3. Det är konjugatregeln. Som i uppgift 1a. På grund av den här då. Så har vi den multiplicerar med den. Så har vi x upp till 2. Och den multiplicerar med den. Subtraherar med roten ur 9. Så har vi x upphöjt till 9, subtraherar med 3.